Har du under 1978 betalt någon 500 kronor eller mer i kontantlön? Eller i form av frikost? Eller bostad? Du kanske till exempel betalt någon för att hjälpa dig att reparera huset? För hjälp på kontoret? För barnpassning? Eller kanske någon gett dig ett handtag i förarbetet? Eller i skogen? Som alla andra arbetsgivare måste du i så fall lämna arbetsgivaruppgift senast den 31 januari. För att du ska slippa förseningsavgift så måste den lokala skattemyndigheten ha din uppgift senast den 31 januari. Glöm inte bort det.